det var som en dement. Är det retro vi snackar om här? Ja, det gör vi. Här tänkte vi som ett FIFA World Cup-team. Här var det riktiga, jag älskar det här laget. Jag tänkte boom! Eller Big Boy. The Big Boy. Jag fick han 2 gånger i ett pack. Jag fick han 2 gånger. Det är ingenting att fira. Så det är nationell, kan vi få reda. Här var mitt team. Det var nice att ha ett sånt här bra team. Du kan radera. Kontrao. Bobby Kontrao liksom. Jag älskar att vinna många, men det var ju... Ja, det har vi, ja. Bonnie är den bästa spelaren jag har haft. En 2 gånger. Vad är matchkitterna? Så lägger den där då. Ja, så det. En turnering. Jag var ingen YouTuber förut och jag lovar, det här många pengar. Så ser ni det här teamet. Det är riktigt nice. Men jag var det bästa i spelet här, tycker jag väl. De byten. Just 9 gjorda mål och så. Och på Messi. 38 mål. Tyckte nice. Har jag haft Aguero? Ja, Aguero. Han skulle 59. Han skulle ha 56. Han är upp 34. Han har spelat 3 matcher mindre Messi har han. Och gjort 4 mer mål. Och tjänar sist. Ja, det planerade tycker jag väl. Ja, Hellman här. Hellman här 2. Jag tog inte in Hellman. Va? Ja, visst. Då kör vi Paceman plus en 4. Va? Han var ingen 4. Ja, tänkte väl. Den har ju, ja. Hur funkar det här då? Ja, han får ju kemi där. Loser. Rolf får inte kemi med någon player. Han får inte kemi med han. Så, då har han en länk. På den här länken. Så. Han blir... Ja, han måste vara där. Jag kan bygga ett bättre till. Blind istället. Nu måste du kunna med hem. Nej, det borde jag inte kunna heller, så utan ni gillar den här videon. Och det här är riktigt, det här är mitt account. Det tror på mig och jag har bara gjort en video. Då kan du få se här. Ja. Tack för att ni kollade på denna video.